Conny. Hon är på femte plats. Hon är särskilt duktig i obligatoriska avdelningen. Här är vi henne i kräm eller krämfärgad klänning. Hon är från Davos och var nummer 13 förra året. Och öppnar med en dubbelaxel. Musik är Paganini-variationer. Trippel Tolo, och jag tror inte hon hade någon trippel i sitt program i fjol. Som vi också säger i Sverige. Och Lutz. Dubbel. Minut återstår. Sandra Cariboni i Italien, som har förbättrat sitt friåkningsprogram åtskilligt sedan i fjol. Hon var alltså nummer 13 på EM i fjol och kommer att bli mycket bättre i år. Detta är trippel tvålopp.
men alltså gäller...